Det som kommer att ha störst betydelse för din trygghet och säkerhet när du kör motorcykel är förståelsen för hur man använder motstyrning för att svänga med hojen. Och det bästa av allt är att det är väldigt lätt att lära sig. Man kan förklara motstyrning hur det fungerar enligt fysikens lagar med tyngdpunkten som förskjuts hit och dit och trycket mot underlaget. Men vi ska hålla det enkelt. Därför man behöver inte veta allt det här. Det enda man behöver tänka på är att man trycker på den sida av styret som man vill svänga till, så kommer cykeln börja luta och svänga åt det hållet. Svårare än så är det inte. För att visa hur enkelt det är att svänga med en motorcykel så tar jag bort en hand från styret och bara trycker på den sida jag vill komma till. Nu kör jag i 60 km/h och har farthållaren på. Grundförutsättningen för att få maximal stabilitet är att man har jämn gas. Vi tar det lite långsammare den här gången. Där tar vi bort högerhanden och där kommer trycket. Jag petar alltså bara med pekfingret i den här farten. Och det är lite magiskt hur lätt det är att svänga när man har lärt sig den här tekniken. Så, förutsättningen för att svänga är att luta motorcykeln. Motorcykeldäcket är runt. Här uppe så är omkretsen som längst. Så när jag håller cykeln upprätt, till exempel när jag krypkör och svänger, så har jag som störst svängradie. Och ju längre ut jag kommer på kanten av däcket, desto mer kommer den att svänga. Så ju mer jag lutar den, desto mer svänger den, eftersom varvet här är kortare än vad det är här uppe. Anledningen till att det heter motstyrning är att när jag trycker för att svänga dit till exempel, så trycker jag ju så att framhjulet pekar åt motsatt håll en liten stund. Och det är precis det som är anledningen till att den börjar luta. När man tittar i slow motion så ser man ganska tydligt hur framhjulet svänger ut åt motsatt håll en liten stund. Där kommer styrkommandot och då ser man att framhjulet svänger ut åt sidan medan tyngdpunkten på motorcykeln ligger kvar över linjen. Och det är just den viktförskjutningen som får cykeln att luta och börja svänga. Men det här är alltså ingenting man behöver tänka på, utan man trycker bara på styret åt det håll man vill svänga, så kommer cykeln att börja luta och svänga åt det hållet. Så man initierar svängen med hjälp av motstyrning. Sen kan man bara följa med i rörelsen, så svänger den på egen hand. Och ju mer avslappnad man är i armarna, desto bättre svänger den. Hur mycket jag behöver trycka för att få den att svänga beror först och främst på vilken hastighet jag har. Och beroende på fart så kan jag använda kroppen på olika sätt. Jag kan luta med cykeln, jag kan luta emot cykeln, beroende på underlaget dessutom. Man kan använda kroppen och sittställningen för att påverka motorcykeln på olika sätt. Men det är väldigt ineffektivt att försöka få den att svänga genom att luta kroppen. Framförallt när man kommer upp i fart. Och det är just när man kommer upp i hastighet som motstyrningen får så stor betydelse, eftersom det är det mest effektiva och säkra sättet att svänga. Där motstyrningen får så otroligt avgörande betydelse för din säkerhet och för tryggheten på att köra motorcykel, så är det just i situationer där jag kanske kommer in i en sväng och så nyper kurvan till lite grann. Och då kan jag ha lagt ner den i en viss lutningsvinkel och en viss svängradie och så märker jag att jag behöver svänga mer. Då trycker jag bara lite till, så kommer den att svänga ännu mer. Och det är så jag får perfekt kontroll, kan få cykeln dit jag vill i alla hastigheter. Ligger det en stenbumling plötsligt eller det finns en grop i marken eller någonting, så använder man motstyrningen just för att göra en undanmanöver som är en väldigt viktig del av din säkerhet att kunna göra. Det kan också vara situationer där jag kommer in och ser att det ligger grus i en kurva eller att jag blir överraskad över att det kommer en bil i mitt körfält som skär i kurvan emot mig eller någonting sånt. Och då gäller det att komma ihåg att lyfta blicken, slappna av, titta dit jag ska, inte titta på det som jag vill undvika eller som jag är rädd för. Det är alltid samma problematik när det gäller planeringen och placeringen. Att hamnar jag fel så att jag blir rädd, ja, då har jag väldigt dåliga förutsättningar för att klara den situationen. Därför att så fort jag blir rädd så stelnar jag till, och det är en mänsklig reaktion som gör att motorcykeln inte vill svänga, eller det är det jag upplever. Men motorcykeln kan svänga och det är det som är grejen. Kan man bara hålla huvudet kallt där så går det att ligga kvar till och med på gasen. Bara lyfta blicken och jobba med motstyrningen, så kommer den att svänga precis som jag vill att den ska göra. Den klarar av det. Den klarar av mycket, mycket mer än vad jag tror. Så begränsningen i det här läget sitter inte i motorcykeln, utan det sitter här då. Motorcykeln vet var den ska vara, var framhjulet ska vara i svängen. Så fort jag bara lutar den så vet den exakt var framhjulet ska vara för att den ska fortsätta svänga. Så det enda jag hjälper den med, det är att med motstyrningens hjälp knuffa omkull den så att den får den lutning
som den behöver. Håller jag hårt i styret så vill den inte längre svänga. Därför då kan den inte falla in naturligt med framhjulet. För att om jag håller hårt i framgaffeln så jobbar jag emot motorcykeln så att den får problem att svänga, därför att just för att jag håller emot en väldigt naturlig rörelse. Så det gäller att låta motorcykeln vara motorcykel och göra det den är bra på. Och skulle jag märka att den behöver svänga mer så är det snarare så att jag slappnar av ännu mer, klämmer ihop tanken ordentligt, kanske jobbar lite grann med kroppen men framförallt med motstyrningen för att få den att svänga ännu mer. Och det går liksom inte om jag skulle hålla hårt i styret. För då försöker jag forcera någonting. Och oftast så går jag på instinkten då och börjar svänga åt fel håll istället. Eller hindra den från att svänga. Och framförallt så är det ju lätt att när jag blir rädd så vill kroppen alltid titta på det man är rädd för. På faran, på diket, på den mötande trafiken, på gruset i kurvan eller vad det nu kan vara. Och det förklarar många av de olyckor som sker på en motorcykel. Och på det sättet så kommer motstyrningen, om du gör det till ditt DNA, tränar in den tekniken och alltid använder dig av den tekniken väldigt medvetet, så kommer du öka din känsla av trygghet, du kommer ha mycket roligare och du kommer få mycket större säkerhetsmarginaler. Därför att då är det du som bestämmer vad cykeln är hela tiden. Du blir inte bara ett offer till att hänga med och hoppas på att det går bra och låta cykeln bestämma, utan det är du som är förare. Säg åt den vad den ska göra, den klarar av att göra det om du ger den rätt styrkommando och rätt direktiv. All right, vi pratade om grundförutsättningar. Titta dit jag ska, sitt förankrad, slappna av i överkroppen och vila händerna på styret. Den fjärde och ack så viktiga grundförutsättningen är också gaskontrollen. Att jag har jämn gas eller en mjuk acceleration när kurvan börjar. Så att jag får tryck på bakhjulet. Därför att då sträcker cykeln ut sig och jag får hög markfri gång. Det blir lättare att svänga för att jag har inte så mycket tryck på framhjulet. Och fjädringen fungerar optimalt. Och det är den bästa grundförutsättningen jag kan ge mig. För att demonstrera hur det fungerar och för att förtydliga när jag använder styrkommando så kommer jag precis som på manöverbanan släppa styret och bara peta på styret. Jag kommer köra i 50 km i timmen. Men det här är inte ett sätt som jag någonsin kör på riktigt och det är ingenting som vi rekommenderar. Det är aldrig ett säkert sätt att sitta och köra med en hand på styret och framförallt inte att bara peta, utan det är bara för att visa hur lite det behövs och när jag ger styrkommandot för att få motorcykeln att svänga. Jag tar hellre en lite lägre växel, 3an i det här fallet, 50, för att jag vill gärna ha lite högre motorvarv för en bättre stabilitet, bättre kontroll. Där kommer styrkommandot. Där trycker jag till vänster. Tittar upp genom kurvan, väntar inte tills jag ser om det kommer någon, utan jag tar mig i säkerhet tidigt. Jag ser att det är tomt på vägbanan där uppe. Fortsätter med farthållaren på 50. Det kommer en väldigt skarp sväng här. Jag lyfter blicken. Jag håller min jämna gas. Jag följer med cykeln i lutningen. Jag bestämmer med hjälp av trycket på styret precis hur jag vill att motorcykeln ska bete sig. Och framförallt vilken placering jag vill ha bestämmer jag helt och hållet. Och vi ska göra det här en gång till. När jag inte använder motstyrning utan försöker kontrollera svängarna med kroppens hjälp istället. Med överkroppens hjälp. Nu ska vi se om jag kan få den. Det går att få den svänga, men jag har inte någon kontroll på riktigt var där jag vill ha den. Så det går i den här lägre farten, alltså 50 km i timmen, så kan jag fortfarande påverka ganska mycket. Men det finns hela tiden en fördröjning i svängen. Nu kommer jag fram till den här skarpa kurvan. Här kommer jag inte våga att bara använda kroppen. Vi ska se om det går. Framförallt så blir det ju knepigt när jag ska tillbaka sen. Här kan jag inte. Jag måste jobba med motstyrningen för jag kan inte bara chansa och hoppas att det går bra. Det går liksom inte att göra de här snabba skiftningarna och de exakta positionerna
bara med hjälp av kroppen. Så cykeln åker omkring lite hur den är, och nu kör vi 50 km i timmen, då går det fortfarande att påverka den med kroppen. Men det är ju inte i närheten av den säkerhet och framförallt kontroll som jag har med hjälp av motstyrningen då. Där jag enkelt, väldigt lätt kan få cykeln exakt där jag vill ha den hela tiden. Men vi ska också titta på vad som händer när vi kommer upp i 70, 90 och 120 km i timmen. Ju fortare jag kör, desto rakare vill cykeln gå. För ju högre hastighet jag har, desto stabilare blir den bara. Och den vill bara gå mer och mer rakt fram. Så att jag har svårare och svårare att påverka svängen. Eller få jobba mer och mer. Jag har 70 km i timmen. Jag har inga mötande. Släpper styret. Och så ser vi nu om vi kan få den att ta sig fram och tillbaka. Och visst, det går. Med en viss eftersläpning och en viss fördröjning så kan jag absolut svänga. Jag kan absolut påverka cykeln. Men jag har ingen vidare kontroll på det. Skulle det blåsa väldigt mycket nu till exempel så skulle jag inte alls ha den kontrollen. Då provar vi återigen. Nu ska jag prova och se om det går att fortfarande bara peta med fingrarna. Och det är inga som helst problem. Det är lite trögare än vad det var i 50. Så jag får ta i lite grann. Men jag har en väldig kontroll på och kan göra en undanmanöver om det ligger någonting i vägen. Jag kan svänga undan om det kommer bil eller ett hinder eller ett djur eller vad som helst. Den kontrollen har jag ju överhuvudtaget inte. Jag får liksom inte cykeln att svänga så mycket och så snabbt i lutningen då. Okej, då provar vi 90 km i timmen. Bort med händerna. Jag kan absolut påverka cykeln. Nu har jag rak motvind och det är ganska skönt för då får jag ändå någon slags stabilitet. Men jag har ingen riktig kontroll över var cykeln hamnar. Och det finns en fördröjning i svängningen. Jag har ingen exakthet alls i hur den svänger. Men då istället, nu kommer jag använda 2 fingrar för att få den dit jag vill med motstyrning. Men här har jag full kontroll fortfarande. Jag får ta i mer och mer. Och använder jag hela handen så har jag fortfarande väldigt exakt cykel. Vi ska prova i 120 nu, men då måste vi hitta en motorväg. Ja, det är liksom minimalt som jag kan få den att svänga. Jag har liksom ingen kontroll. När den väl börjar svänga så vill den gärna ligga kvar i den omloppsbanan. Ja, man får jobba hårt här. Det är 120. Ska vi se vad motstyrningen kan göra i det här läget då. Ja, men det är 2 fingrar. Ja, men det är hela handflatan. Och nu har jag verklig kontroll på styrningen på ett helt annat sätt. Och det är precis det här det handlar om. Att ju fortare det går, desto viktigare blir det. Därför att till slut så kan jag bara svänga med hjälp av motstyrning.